Ronny Svensson är här, trots att det inte är särskilt många filmpremiärer, utan bara en den här veckan. Det brukar vara ett par stycken så här vid midsommar, men det är ju inte någon helg man kanske går på bio egentligen. Eller i det här vädret så kan det vara. Eftersom vädret är katastrof så är det också en film som handlar om katastrof också. Om man vill kan man ta din skjorta och lägga under kudden, för det är ungefär 7 blommor på den. Tack. Varsågod. Ska vi ta filmen? Och en annan dag och den heter ju Den blomstertid nu kommer, heter den ju också. Och det är det här, jag tror de är numera, alla är inte från Norrköping, från Slätta, men det är Norrköpings baserat här, Crazy Pictures. Mm. Gjort rätt småkul grejer på YouTube, små korta filmer sådär, om stekare och chokladbollar och det gamla namnet. Alltså de har liksom varit inne överallt och gjort små grejer sådär. Och sen helt plötsligt gör de en långfilm och det blir en katastroffilm då. Helt plötsligt har väl tagit 8 år eller något sånt där från början? Ja, de har jobbat säkert jättelänge. Det kanske var mer att det börjar som en av de här små korta filmerna på YouTube och så blir det en långfilm då. Och det är ju då att Sverige är under attack från något land. Uttalas några olika varianter. Och mitt i alltihopa så hänger man upp lite också om en pappa som jobbar i ett skyddsrum, militär då, som jobbar i sånt här, ni vet, bergrum. Och hans dysfunktionella relation till både frun och sonen, inte minst som en begåvad musiker. Och vi har lite 2 olika klipp här. Vi kan få se både liksom dialogen och så kan vi också titta lite på helikoptrar som smashar. Titta nu. Ta det lugnt. Det är bara en liten jävla idiot som spränger lite i Stockholm för att få uppmärksamhet. Hör du, Conny, för det första så har ingen tagit på sig dåden i Stockholm. Och för det andra så har inte Säpo gripit någon misstänkt än. Inte en enda. Okej, okay, ja, men fortsätt. Ja, vilken jävla idiot som helst kan vi bygga en bomb. Det är bara att ta lite dieselolja och gödningsmedel och koka ihop, sen har du en bomb. Men ödelägger du 2 av Stockholms viktigaste knutpunkter inom loppet av 10 minuter och sen kommer du undan med det. Då vill du ju säga någonting. Säga vad då? Förra veckan stängde Sverige ner Nord Stream. Det är Rysslands största och viktigaste oljeexport. Jävlar är konspirationsbjörn igång igen. Fy fan vad gött. Vadå, så du med att det är ryssen som ligger bakom attackerna i Stockholm? Jag säger bara att det finns dolda agendor. För helvete, du måste sluta surfa omkring på Flashback. Alltså problemet är att det är svängdörr på Sverige. Vilken jävla idiot som här ska lalla in här liksom. Alltså det spelar ingen roll om det är kriminella eller. Mm. Stundtals så funkar den här dialogen ganska så bra, så här flyter på lite. Det är inte Tarantino-klass, men det är få som har också. Men det som är imponerande på mig, det är just det här actionsekvenserna som är bra. Men någonstans i det här mitt alltihopa så är det ju väldigt, alltså det är fans till biofans, filmfans som har gjort det här, va? De plockar in fåglar faller döda ner, och tänker man kanske på Magnolia med grodorna som regnade ner, och det finns alltid saker som man kan härröra, och det kanske är meningen, så jag vet inte, men dramaturgiskt brukar ju vara kul. Ja, jo, det är kul att titta på en stund, absolut, men liksom problemet är att det inte är riktigt sådär, alltså dramaturgiskt riktigt moget i fråga om den här familjerelationen. Där är saker som sker som bara är konstiga. Men det är väl lite av en vattendelare i den här filmen. Å ena sidan de som älskar hantverket och att de har ju ingen, så vitt jag förstår, finansiering i filmen. Nej, det är ju crowdfunding, jag förstår. Det är väldigt kul på alla sätt. De har byggt allting själva, gjort allting. Ja, absolut. Och suttit och gjort suveräna CGI-effekter, alltså med helikopterna som kunde ses här. Det är jättebra, men alltså som film betraktas så får den godkänt av mig 2 solar. Det är de som har retat sig på det sämre och så. Men alltså, jag ger den 2 solar. Det räcker med det, så får ni själva samt se vad en applåd tycker. För projektet. Ja, så alltså, jag tycker det är kul, va? Och jag, som sagt, jag är mycket imponerad av när typ Västerbron sprängs och riksdagshuset och allt det här. Det är så här, wow! Ja. Vi går och ställer på en klassiker som går på bio. Mm. Och som sagt, med vädret. Och den finns också på Blu-ray. Omen, 76. Vad lustigt, vi pratade om den där häromdagen. Jag skulle beskriva skräckupplevelser från barndomen. Ja. Nu ska vi titta på en scen när Damien... och så har vi ju han... Den här siffrorna i skallen. Ja, vänta. Avslutat för mycket. Alla har inte sett filmen. Alltså, Nu ska han åka till kyrka med mamma och pappa. Och då går det så där, va? Vi kollar. Something wrong? He seems... I don't know, he just seems scared to death. Is he ill? No, he's just trembling all over.
Mr. Ambassador. Welcome, sir. Good morning. Du vill inte titta riktigt där. Nej, men det var väl kanske eventuellt någon förväxling på BB och vems barn är det här. Ja, just det. Ja. Se den här på bio. Det är så man ska uppleva faktiskt. Den kom ju 2 år efter Exorcisten, så det var mycket Satan som var inblandad där i detta. Vi avslutar med en klassiker. Många tror att den är... Vi kan väl titta här lite på den direkt här. Så får ni se. Många tror att detta är Hitchcock, men det är Robert Zemeckis. Spiraltrappa. Någon mördar... alltså unga kvinnor som är handikappade på något sätt. Och här har vi en stum tjej som jobbar som husa i ett stort hus i New England någonstans. Ser ut som Hitchcock? Ja, visst gör det. Ja. Och titta här nu, kolla ögat här, det är så här klassiker som återanvänds. Här är mördaren då som är i filmskola, titta. Och hur han ser på henne när hon speglar sig och ljudar där, så ser han nästan som andalusiska hunden. Ja, det är fina grejer det här, Robert Zemeckis. Riktigt, riktigt bra. Finns nu på DVD. Tack, okay, Ronny. Då kan vi skrämma upp oss ordentligt. Ja. Bra.